Hej och välkomna till kvartalsrapport som ni har väntat. Och nu för min bild är ännu sämre än vanligt. Så är det för att Felix har kameran som jag brukar använda. Jag brukar använda den här vår gamla vloggkamera. För att den är lätt att sätta upp och den stannar aldrig. Men den hade Felix lånat och jag glömde ta tillbaka den när jag var hemma och filmade sen tidigare då. Det här var ju alltså helt planerat från min sida. Jag har inte använt den kameran ens. Det var bara för att sabotera för dig, Basse. Vad fan, Felix. Ja, så att tyvärr. Så att din halva av kvartalsrapporten får mer likes än min halva. Ja, för det är det. Alltså typ så här, trycker man på like så är det ju som att ge mig den liksom. Trycker man på dislike så är det som att man ger den till Basse. Jag tänkte mer att om man alltså du klickar like när du är i bild så räknar YouTube det liksom. Den håller koll. Ah, just det. Vi får liksom så här on the back end liksom får vi en sån. Ja, Basse fick så här många likes. Jag har en specialdeal med YouTube som gör att vi kan köra så här popularitetstävlingar konstant. Det gör så många interna strider mellan oss. Jag hade faktiskt 12 likes mer än dig i den förra kvartalsrapporten, så nu är det jag som bestämmer här. Ja, men det var för att du hade mer screen time än mig, Basse. Nästa gång ska jag klippa det så att jag får lite mer screen time. Folk gillar mig mer helt enkelt, det är så bara. Ah, okej, okay, ja. Vi får diskutera det i nästa kvartalsrapport. Rösta i kommentarerna. Nej. Precis, rösta inte med like och dislike. Nej, gör inte det. Men ja, vart ska vi börja? Vi kan börja som sig bör, men Felix recenserar. Vi har en chockerande nyhet här. Vi kommer att släppa en recension varje månad. Jag vet att folk bara trillar av stolen nu alltså. Det var det vi sa förra gången också. Fan vad sjukt alltså. Fast den här gången finns det faktiskt en twist. Och det är att den sista månaden den här kvartalet, alltså i juni, så blir det inte en recension. Det blir två, fast lite kortare. Så det blir praktiskt taget en recension. Men de blir uppdelade i två år, typ. Det blir som att det skulle varit en lång recension, typ. Ni får se när det kommer. Och nästa recension kommer på fredag. Så att det kan ni se fram emot. Alltså vi håller ju på just nu att så här förbereda recensioner för hela året ut. Det känns som att vi har fått väldigt bra kandidater, nästan alla. Det är många som kommer bli riktigt nice recensioner. Sen har vi ju en stor grej också som kommer hända väldigt snart. Det är att din bok kommer släppas också. Den kommer ut i slutet på maj. Det exakta släppdatumet det får ni veta i nästa bokvlogg och den kommer i nästa vecka. Det är väldigt kul. Det kan jag tänka. Det är mycket arbete som ligger bakom liksom, som till slut kommer till sin spets. Liksom. Så att, vadå, vi har de här anteckningarna vi har här när vi ska spela in detta. Först läser jag det du hade skrivit här till boken som två till i maj. Som att jag släpper två till böcker i maj. Jaha. Nej, det är inte det jag gör. Utan det kommer två bokvloggar till. Jag ska inte göra en Sanderson. Jag vet inte, du vet inte vad jag syftar på alltså. Jag har ingen aning. Brandon Sanderson, han är typ en av dem, eller han är typ den mest populära fantasyförfattaren just nu. Och för, var det en månad sedan kanske, så släppte han en video där han skrev att jag har ljugit för er. Han har jobbat väldigt hårt så här under pandemin och, men det är någonting som han har hållit tillbaka, har inte vågat berätta. Och det är att han har skrivit en bok till, i hemlighet. Så han släppte faktiskt två böcker liksom på. Nej, inte riktigt. Sen fortsatte videon och han berättade mer om sina problem liksom under pandemin och så här. Ja. Och att han liksom har fått mycket mer fritid och så här. Så att det blir ju faktiskt inte bara en bok, det blir en till. Ah. Och jag tror att han kom upp totalt i 4 böcker som han skrivit. Oj. Under pandemin. Och det är inte alla, utan det är då plus då de har gjort offentliga. Så att det är typ, jag menar, 3 per år. Det är väldigt aktivt, får man säga. Han har inget problem med så här writer's block, om man säger så. Det är verkligen, han har motsatta problemet. Det är verkligen bara sprutar ut grejer. Under ett år ska han släppa alla 4. Och så kan man gå in och alltså sponsra på Kickstarter. Så får man allting plus lite olika merch-grejer och sånt där. Liksom. Eller man kan välja själv vad man vill ha. På några veckor blev det den mest finansierade Kickstarter någonsin. För böcker i alla fall. Och han fick in, vad var det? Var det 40 miljoner dollar? Det är väldigt sjukt, ja. Han kommer ta varenda krona och bara sticka till Bahamas. Han har inte skrivit en enda bok. Han var fuck you guys. Gick ni på den lätt? Ja. Är det här så long-winded sätt att säga att du har också skrivit 4 böcker? Du, jag önskar. Du önskar. En bok är mycket bara det. Alltså. Ja, jag börjar med en, tänker jag. Det kommer i alla fall fler bokvloggar relaterat till boken. Det kommer en ny i april och 2 i maj i tanken. Och sen så efter boken kommit ut så där göra någon till. Bara för att se vilken respons det blir. Och sen ska jag skriva nästa bok. Ja, du har redan börjat på nästa bok egentligen. Men ja, jag är inne på andra utkastet. Men det är mycket kvar. Så det kan ni se fram emot. Och ni, alltså, ni måste köpa boken när den väl kommer. Alltså, det kan jag säga. Ja, precis. Jag kan inte säga det, men Felix, säg det nu. Ni måste.
Det är obligatoriskt att köpa det, okej? Okay? Och det säger jag som helt opartisk. Ja, precis. Okay, jag kommer inte helt opartisk, men det är inte jag som har skrivit boken i alla fall. Sen har vi första intrycket kommer vi släppa mer av. Och det kommer då veckan efter recensionerna, som vanligt typ. Sen har vi ju livestreams, kommer vi fortsätta med. Det är varannan tisdag klockan 19 som det har varit nu ett tag. Och sen är det också några bonus livestreams med dig och Figgen ju. Där vi kör Crusader Kings 3. Och vi har kört det nu, är det 3 gånger tror jag, på stream. Och det lär vi någonting. Vi har redan snackat om vad vi ska hitta på till nästa. Jag försöker få med mig Felix också, men vi får se om du hakar på eller inte. Ja, jag har ändå provat. Jag provade att köra så här Hearts of Iron 4. Och jag typ min hjärna kollapsade bara en kort bit in alltså. Men detta är ganska mycket enklare än Hearts of Iron 4. Ja, det får det vara om jag ska spela det alltså. Ja. Vi kan ju se. Vi får se. Sen har vi också en unboxing på väg som är nästan färdigredigerad nu. Och det kommer att vara den sista någonsin. Nu är det verkligen den sista. För att de tar upp så jävla mycket tid när man klipper dem. Och vi hinner inte det. Vi har typ snart inte plats för grejerna heller. Så att det... Vi hade en inspelad sedan länge. Och vi filmade nytt till julkalendern när vi fick in paket till den. Så detta är ju liksom en sammanslagning av 2 stora inspelningar. Så det blir en enda gigantisk unboxing-video. Så egentligen hade det kunnat vara 2 unboxing-videos. Men vi tänker, när det är den sista, då får det vara riktigt jävla fett alltså. Det kommer fortfarande gå att skicka in saker till postboxen. Men vi kommer inte filma när vi öppnar det. Vi kommer kolla på de filmerna som ser intressanta ut och så här. Men vi kommer inte filma. Öppnade. Keep that in mind om ni skickar något dit. Liksom. Den sista punkten på vår dagordning, va? Det är ju såklart att vi ska ut på turné i sommar. Det blir äntligen av. Vi ska visa 4 stycken nya recensioner som då är recensioner på er tittares filmer som ni skickade in till oss. Så nu äntligen efter allt strul med corona så kan vi visa upp dem också. Och det går ju såklart att köpa biljetter till. Finns länk i beskrivningen. Och vi ska åka till massa olika ställen. Det är, vad var det? 14 ställen är det, va? 15. 15 till och med. Jag undrar vilken stad jag inte räknar med nu. Den staden kommer vara riktigt kränkt sen när vi kommer dit. Dra med alla släkt och vänner. Ta med farmor. Jag tror hon skulle uppskatta det alltså. Ja, tycker också att vi borde göra, alltså, ha en, att alla 3 lägger upp grejer på någon sån här Insta-story liksom. Så vi har någon gigantisk sån storyline. Eller vad man säger. Ja, det var storyline sen liksom. Så man kan hänga med medan vi är ute. Det var nog det. För det här kvartalet tror jag. Ja, nu kan ni ju skita i alla videos släppa fram till nästa kvartalsrapport och bara kolla på den. Så yeah. Ses vi där. I den. Hej då. Hej då. Det är så att man rimmar kanal och kvartal. Det här är det bästa på vår kanal.